Astrologi bygger på föreställningen om ett samband mellan himlakropparnas position och händelser som sker i människors liv, samt människors personligheter. Denna föreställning är astrologins vetenskapliga anspråk. Om de försök som sätts upp inte levererar ett resultat som bekräftar astrologens föreställningar, kommer astrologen att avfärda resultatet genom att hitta på en förklaring till varför testet är ogiltigt. Svårigheten att testa det här är inte något problem för den som objektivt vill skaffa sig en uppfattning om astrologins anspråk. Kan inte astrologins anspråk visas är de antagligen inte korrekta. Det finns anledning att ifrågasätta påståenden om verklighetens beskaffenhet som saknar grund. Det finns en anledning att ifrågasätta påståenden om verklighetens beskaffenhet som strider mot annat vi vet om verklighetens beskaffenhet, som dessutom stöds av tillgänglig evidens. På grund av den dåliga kvaliteten på astrologernas vetenskapliga insats klassificerar vi astrologi som pseudovetenskap, och vi ger inte astrologerna någon vidare makt baserat på deras anspråk. På sin höjd försöker pressen kränga tidningar genom att anspela på folks vidskeplighet. Kristendom bygger på föreställningen om en allsmäktig Guds existens och berättelsen om hur han lät offra sin son för våra synder, Jesus. Den här föreställningen är kristendomens vetenskapliga anspråk, men för många stannar det inte där. Föreställningar om att människan kan överleva sin egen död eller att den allsmäktiga guden kan interagera med oss förekommer också, med mera. Det går inte att testa kristendom. Om de försök som sätts upp inte levererar ett resultat som bekräftar den kristnes föreställningar, kommer den kristna att avfärda resultatet genom att hitta på en förklaring till varför testet är ogiltigt. Svårigheten att testa är inte något problem för den som objektivt vill skaffa en uppfattning om kristendomens anspråk. Kan inte kristendomens anspråk påvisas är det antagligen inte korrekta. Det finns anledning att ifrågasätta påståenden om verklighetens beskaffenhet som saknar grund. Det finns anledning att ifrågasätta påståenden om verklighetens beskaffenhet som strider mot annat vi vet om verklighetens beskaffenhet, som dessutom stöds av tillgänglig evidens. På grund av den dåliga kvaliteten på de kristnas vetenskapliga insats kvalificerar sig kristendom som pseudovetenskap, men vi har ändå valt att bygga upp ett samhälle på premissen att den allsmäktiga guden har väldigt specifika kvalifikationer och önskemål. Vi ger till exempel skattepengar till organisationer som botar AIDS genom handpåläggning, till organisationer som bekämpar homosexualitet och till elevorganisationer som rekryterar medlemmar till kyrkor med dessa punkter på agendan. Dessutom köper kommuner utbildning åt sina unga från personer som inte accepterar vetenskap. Priset för att respektera föreställningen om en allsmäktig gud är högt, trots att det inte finns någon anledning till att försanthållandet av orimliga föreställningar ska vara respektingivande. Det är snarare oroväckande att någon är beredd att sälja ut sina intellektuella krav när en fråga man själv vurmar för kommer på agendan. Det som förtjänar respekt är de som känner Guds närvaro men ändå förmår att erkänna att inga gudar finns. Att erkänna att man tror på något orimligt som strider mot det vi vet om verklighetens beskaffenhet är inte respektingivande. Den personen har bara visat att han är opålitlig när han ska ta ställning till vetenskapliga anspråk. Fundera på om du skulle låta dig behandlas av en kristen kirurg. I så fall, hur vet du att hans bristfälliga kunskapssyn är begränsad till just gudar och demoner?